Tideman. Längst ute till vänster där för Trelleborg, Erik Andersson. Bollen ute på högerflanken ställt där Björkén tar sig in för det här vänstra avslutet i mål. 1-0 Trelleborg. Och Fritjof Björkén, som ju har koll på Grimstad. Det har vi redan pratat om, den tidigare BP-spelaren som ju tillhörde BP så sent som förra säsongen. Han ger Trelleborg ledningen här på bortaplan i den 13:e matchminuten. Ja, nickar fram den här bollen till sig själv Björkén på ett fint sätt och tar sig in för det vänstra avslutet. Och Brolin hinner inte ner för att mota det avslutet. Vejl i demellan. Ja, fint samspel. Här kommer bollen fram och den letar sig väl in i mål. Ja, den gör det. Vilket märkligt och slumpartat mål som leder fram till 2-0 Trelleborg i den 15:e minuten. Och det där måste vi få en repris på, för hur letar sig den där bollen egentligen in förbi Brolin? Vi kollar här. Först är det ju väldigt fint samspel mellan Salif Kamara Jönsson och Johansson. Och sen hinner man inte tundan där på mållinjen för Akropolis del. Och sen vi får en ännu bättre känsla för hur det här går till. Ja, den går in alltså via Brolin. Bollen tar i ryggen och Jakobsson hinner ju inte upp den och hinner i fatten.